Party people, make some motherfucking noise for one and only Tom B-Way! Something's wrong with you.
tillbaks. Backa mitt lag, ni kan tacka mig snart för musiken. Vi skriver det för det på tisdag. Inget överdrivet, om vet att jag har det. Gjort det så lite, det är klart att jag är kvar med. Lite galen och känt här i staden, för känslan jag har det när jag... Hallå, kan alla vi hämta vatten? The next song is a song that I wrote when I was about to go to bed while living in London. And when I was gonna sleep, I heard this melody that I just had to record at once. And it goes... I'm not afraid.
make some noise for Tom B. Ray! Thank you to DJ Toral, yeah. Louis, and Omar. Thank you so much. Yo. Hennes nya EP finns att köpa här ute, kostar 50 kronor styck. Go and get it, alright?